Tjena pass, jag sänder någon genom och jag välkomna till just du är där. Ja, just du är där, att tillbaka till en helt ny video här på kanal. Och idag så ska vi öppna lite cases på gigadrop.com. Helt ny hemsida som har släppts nyss. Och jag har fått äran att få bli sponsrad av dem. Så här som man bättre med gigadrop.com. Finns länk i beskrivningen till det. Och använd koden ZIT, alltså site. Så ska du få 15% mer på när jag lägger in på sidan. Och du måste vara 18 år för att kunna köra på sidan. Min katt springer som fan här och har det kul. Men hörni, själva här sidan, GigiDrop, ser ut så här. Ganska simpel, ganska enkel. Det finns också en massa bonussaker du kan liksom få från hemsidan. Helt gratis, gratis saker. Så, det vi har, då har vi The Wheel. Alltså The Wheel, massa olika bonusgrejer man kan spinna. Vi kan trycka på spin the case, boom. Och vad får vi? Vad fick vi för något? Procent plus. Ja, när jag väl lägger in pengar så får jag mer deposit plus. Så, nu fick jag liksom 5% mer deposit på sidan. Men jag har redan 1500 att köra med. Så vi kommer köra, de har sjuka cases på den sidan. De har så jävla sjuka cases på den sidan. Det är helt sinnes. För mer bonusar, vi har daily bonus. Get daily bonus, så kan man få lite bonus där. Vi har raffles som man kan delta i. Men, så det finns massa olika saker du kan liksom göra på sidan. Det är ganska ny sida tror jag. Så det är ganska mycket som inte har kommit in än sidan. Men, som sagt, de har otroligt många cases. Och det är en case jag vill öppna och det kostar typ $1,500. Det är $1,000 typ kostar den. Ja, $1,000 kostar de. Alltså det är helt sinnessjuka cases de har på sidan. Så det finns på den här casen, det finns alltså sinnessjuka. Det är helt sjukt alltså. Så vill ni se mer såna videos när jag väl öppnar på den här sidan, dra för ett like på videon. För kommer den här videon bra, kommer de vilja göra mer sponsrade videos. Och då kommer också vi kunna göra med giveaways till er. Så dra för ett like på videon. Do it right now, så att säga. Och är ni på min kanal, då har en sub och ni känner för det. Men vi kör, jag har lite testat att öppna en case på sidan. Så vi kör nu på en gång. Jag tror inte att vi behöver några hörlurar på oss. Jag vill bara testa öppna en case nu och se hur liksom animationen låter. Så vi tar karma. Boom, let's go. Okej. Alright. Menar du då, baby? Nej. Alltså det var sjukt som fan jag fick de kärlekarna. Vi spar den. Så gör lite trade-ups. Man kan göra trade-up eller contracts och sen kan man göra upgrade. De två funktionerna kan man göra. Så, du vet i alla fall hur det fungerar och hur det låter. Så nu kan vi bara boom och sådär. Oh shit. Alltså jag hoppas verkligen att de lägger in sådana här battles också. Case battles och sådär. Så det blir lite roligare i videos. Det är inte bara kul att öppna case hela tiden. Vi öppnar lite dyrare case. Alltså jag vill ju öppna sådana här typ souvenir-casen alltså. Jag funderar om vi ska spara till $1,000. Och sen bara öppna en fet jävla case typ. Vi kör convert och sen kör vi fem stycken kör vi. Bam! Och jävlar så här har de när man öppnar flera. All right. Hey. Ape back. Jag trodde jag gick plus där. Det var den här på slutet som fuckar allt. Fan också, jävla skit alltså. Kommentera ner för det här. Vad skulle vi kunna göra för att liksom göra det här mycket roligare? Och bara öppna cases. Jag vet inte riktigt hur ska vi kunna göra det. Och här finns det free. Ej, vad är det här? Som sagt, lägger in pengar så får du också gratis cases typ. Tror jag. Eller öppna lådor typ. Ja, jag fick den där i alla fall. Gratis. Så det är ju bättre än ingenting, känner jag. Bam. Vi säljer den. Boom. Så de har ganska mycket så här gratis saker man kan liksom öppna på sidan. Så det är ganska nice. Oh, här har vi en för 64. Deras design är ju helt sjuk också. Det är asnice. Den här. Oh jävlar, det finns bara... What? Oh my god. Ska jag öppna? Öppna tre. Alltså får jag Dragon Lord nu alltså. Vi kör. Boom. Kom igen. Nej. Or red line i alla fall. Nej. Fan också. Jävla skit. Gick back som fan på den där. Aja, skitsamma. Vi säljer dem. Boom. Så har vi bronze. Open. Oh, det är fan en ganska nice grej i de här ändå ju. Som sagt, det är gratis. Varför inte öppna dem? Åh, vi fan här. Oh my god. Ej, fan vad nice. Ej. Let's go. Nej, jag tänkte väl. Ej, nice. Kolla. Ej, vad nice. Right, en till. Vi tar gold. Så det här var fan fett kul att öppna gratislådorna. Det var fett kul ju. Ja. Som sagt, de ger tillbaka mycket till community liksom. Åh, det är så nightmare. Alltså, oh my god. Alltså, 15. Alltså, kolla. Alltså, det är fett nice det här. Alltså, me like this shit, alltså. Let's go. Kom igen, katt. Jag ska öppna cases, kom. Vill du göra sidden? Det säger till YouTube.
Vi löper nästa case, Ed. Vi kör best of the best, kör vi. Oh, vad är det här? Här kan man välja, liksom. Select a cell and try your luck. Okej, vi tar den där. Nej, men fy fan, vad otur, alltså. Vi måste fan ta en till. Vi tar samma. Dum. Alltså. Alltså, nej! Alltså, nej! Oh my god. Attackera mig. Jag ska öppna så här skitmånga lådor. Easy game. Går det bara att öppna fem samtidigt? Ja, det gick det fan. Fan, alltså. Ta den här. Easy game. Nu kör vi. Let's go. Bom, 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 bom. Hej, vilket plus. Eller? Jag vet inte, sällan bara. Ja, vilket vi är. Hej, nice. Fan, vad nice. Bara gå plus och bara sådär, liksom. Quite nice, ja. Eller ska vi trade up? Vi trade up. Trade up. Kontrakt menar jag. Vi hade där den. Create contract. Mellan 30 till 492. Let's go. Please. Oh. Hur då? Fuck you, alltså. Fuck you. Nu kör vi den. Nu tar vi upgrade boom. Hur då? Lurade. Pan. Kan vi ta den här då? Alltså, kom igen nu. Kommer inte välja högre läger på den här då? Nej. Balance. Om man kan lilla det här. Det är en balance också. Kör den. Give me the good shit. Give me the shit, man. Nej. Så hur ens möjligt? Hur ens möjligt? Nej. Jävla skit, alltså. Jävla skit. Och just det här kan man också göra. Vet du vad det går in och gör sig? Blablabla. Oh, shooting range. De har också ett ascoolt wild event som ni kan också få skins tillbaka när ni väl lägger in pengar. Lägger ni in $1 så får ni en liksom bullet. Och det betyder att du kan till exempel köpa, desto bättre vapen du köper, desto bättre skins får du tillbaka. Så om du till exempel väljer AWP Destroyed Hydra, då lägger in 100 liksom bullets, boom, och så skjuter du, så får du ett skin när du väl gör det. Så kommer också flera olika events i framtiden. Förmodligen, tror jag i alla fall. Så det står i zon. Så håll utkik på det. Mystery boxes, vad fan är det? Vi testar en sån. Jaha. Var det bara sådär? Okej, vi säljer den. Jag gick back i alla fall. Jävla skit. Då liksom det kan komma vilket skin som helst ur den här. Antar jag. Jag tror det. Så har de också premiumcaserna som vi ska öppna. Jag vill fan öppna den här alltså. Men nu har jag inte råd, men jag vill öppna den här. R Bumbles. Åh, ska jag öppna en knife? Jag öppnar en knife, alltså. Jag har inte öppnat någon knife än. Jag öppnar en knife. Nu 100% garanterat att kunna få en kniv. Vi kör, det räcker. Ska vi ge mig bra för helvete? Kom igen för helvete. Bang. Den är inget bra. Nej, plus eller? Hur kostar den? Va? Nej, det är bak. Vad fan. Nu ska jag fånga mig på upgrade här. Nu jävlar. Men då. Så ja. Alltså de har massa såna random cases alltså. Alltså kolla liksom. Alltså det är många billiga cases också. Det är ganska nice. Jag skulle fan, jag har kollat på den här då, casen 40 000 gånger nu. Bara röda skins, okej? Okay? Vi kör. One, two, three, kör. Alltså jag ber dig, ge mig hot roll eller någonting. Den är så fucking dyr alltså. Wildfire, vilken kostar den? Den är dålig tror jag. Hundra fan. Okej, så skärmen spelade inte in när jag öppnade casen. Tyvärr. Så, jag fick en M4A4 Poseidon. Och här får ni se min reaktion, boom. Det var så att skärmen spelades inte in. Den bytte liksom skärm helt random under inspelningen. Så liksom, det bara försvann. Så vi ska öppna en till case. Fast nu ska vi öppna den dyraste casen. 1100 fucking dollar. Vi säljer den. Okej, let's go. Vi kör. Kom igen. Nej. Det är plus. Så ja, så
Oh ja. Jag tyckte det var plus. Nu ska han kolla. Ja, det var det fan nice. It's fucking cool. Öppna till M4 A4 Poseidon. Vi säljer den. Plus kolla, 1625 dollar. Alltså, fy fan nice alltså. Okej. Okay. Vi går som öppna 5 stycken. Alltså shit alltså. Okej, okay, vi kör. 1, 2, 3 bomb. Visst är det nervös? Nej, nej. Ja. Yes. Alltså, du skämtar med mig. Oh my god. Alltså, what? Oh my god. Alltså, let's go. Jag kan inte vara lite skrika så högt, för det är ganska sent på natten nu. Alltså, fy fan vad nice. Alltså, oh my god. Jag drar en fet like på den videon nu. Alltså, det här, alltså, wow. Okej, det var allt med den videon. Hoppas att ni verkligen gillar videon. Glöm inte att dra en fet like och använd koden SITE för att kunna få 50% mer deposit. Och discover liksom hemsidan. Kolla runt lite vad ni kan göra, sådana saker. Går du bort måste vi vara 18 år för att kunna köpa sidan. Och lik plus nu. Vill ni se mer sådana videos, dra en fet like nu. Och går den här videon bra, kommer vi göra fler sådana videos på den sidan. Tycker ni om det ni ser? Do it now. Så hörs vi och ses vi i nästa video. Ha bra nu, peace, hörs hej.